Tjena tjena allsammans, Weeplash är jag med en ny video. Och idag hade jag tänkt göra en liten live commentary på banan Arios. Vi kör 2v2 och ja. Jag tänkte att jag skulle ta och berätta lite om det nya Advanced Warfare. För det verkar som att de kommer att ha typ massa laser gun och skit. Så att ja, men de kommer nog ändra kod ganska mycket, så att kod kommer inte vara sig lik något mer. Kanske det kan vara en bra sak, det kan vara en dålig sak. Det kommer ju vara lite så här mer framtida i spelet. Och ja, men det var som att man kommer kunna ha typ perks så man hoppar högre, typ sådana exoskelett så att man kan klättra på väggar. Och det är jag som är den översta här vid bas, som ni vet. Den understa är min kusin Liam. Och ja, vi verkar som att vi leder. Men ja, den nya kod då, det verkar väl ganska häftigt och så här, men jag tycker att det är lite dåligt att de verkar dra in Leifigans. Det är ju inte helt 100% säkert än. Men de kommer nog troligen att göra det. Jag ska se här, jag måste bara fokusera där och så låg han säkert ner där. Men ja, jag hoppas ni tycker om då att jag ger lite såna här tips eller berättar lite om den nya kod som kommer. Ja, vi försöker gå runt här eller någonting. Men ja, jag har nu sist när du kört en himla massa MV3 här med min kusin. Jag har kört en hel del själv med. Jag kör typ inget varje match. Jag kör mest med quickscope eller med, vad heter det, knife only. Så vi, ja, chillat lite på MV3 för det var så länge sedan. Och värmer upp lite nu för det är Sledgehammer som kommer att göra Advanced Warfare då. Som har gått ut med. Och ja, jag hoppas vi kan få se några härliga trailers snart. Ja, men ja, som jag då sa, Advanced Warfare, det kommer nog bli väldigt coolt. Om ni vet någonting, eller om ni tycker något speciellt, eller vad ni ens tycker om Advanced Warfare, får ni gärna skriva det i kommentarerna. Vad ni tycker, lämna gärna en like så, och ja. Ja, det var Liam där jag försökte skjuta. Ja, men då det har ju kommit ut en ny trailer då som jag berättat. Och den videon jag la upp igår. Jag blev verkligen om ursäkt för att den kom en dag för sent. Eftersom att mitt internet krånglade och så. Men ni får gärna adda mig på Skype, PSN. Ifall ni vill köra någon gång. Nu går det inte så bra längre, men ja. Det är typ första matchen vi förlorar på typ 5-6 matcher eller så här. Jag kan också försöka få ihop till lite sniperklips, några snygga. För jag fick en asnygg typ drag quickscope turn on en. På en menar jag. Som jag nog kommer att, den kommer jag nog rekorda och lägga upp. Jag vet inte. Så får ni gärna skriva vad det är ni vill ha för videos. Och ja. Nu ska ni bara få sitta och titta på gameplayet. Jag kanske pratar lite med er under tiden. Vad vet jag. Ja. Men jag tycker också att det är väldigt bra. För vi börjar bli lite större på kanalen nu. Jag och pannkakan.
Ja, Final Stand. Jag vet det är lite nobbigt, men det är väldigt bra att använda. De behöver ett poäng till för att vinna. Så vi har nog förlorat den här matchen. Men... ja. Oj. Han märkte jag inte där, men ja, jag blev final. Och ja. Tack för att ni tittade. Lämna gärna en like. Och ja, då syns vi i nästa video. Ha det bra!